respected the world, but it flew away from her reach, so she ran away in her sleep. Besteeg mir immer Smartphone. Da vi klättrat ungefär 500 meter och nu blir klättringen lite tung. Vad säger du, Lisa? Det här är alltså stigen som vi går på. Om man kan kalla det en stig. Nu är vi på över 1000 meter och vi har äntligen fått den fina utsikten. Det här kommer jag göra när han var lite trögare idag. Nu är vi säkert på klockan på över 1300 meter. Och toppen ska vara alldeles här uppe. Svårt är framme. Jag är på väg upp mot toppen här. Första sista biten. Nu har hon äntligen bestigit Mount Fox. Som ligger på C1347 som min klocka. Hur känns det? Har det varit en tuff klättring? Nu var det där nivå. I got my records on the floor.